Det är 17 plats med bara 9,85. Så har Hammar och Trondheim igen delt den platsen. Vi har kommit några tre partier, så hvis alla tar ett litet skritt framåt så blir det lite plats på den sista. Och nästa vi vill ha fram, det är plats nummer 19 med 9,80 poäng, Arndal.